Det är så fint. Idag. Har du lyssnat på Bärs här på gången? Fy fan vad bra. Ja, visst är det den. Ja, Dahlén. Blir du något klokare? Nej. Dahlén, han behöver ju lite så här vidga sina, sitt ordförråd istället för käft, penis, min bästa. Bög. Staffan! Staffan! Vad jag ska göra med livet? Vi sitter bakom ett buskage och bejakar dessa konstiga varelser. Vi ska se och följa dem i deras naturliga miljö. Här har vi en email. Gillar att smeka sin gitarr. Vi vet inte riktigt om det är en parningsritual. När ni rakar pungen så måste ni självklart smörja in den. Vad menar du? Men skiter väl din pung nu? David, nästan varenda rep så kommer han liksom så här till repet. Och det första han gör det är att titta på Viking och bara... Från Viking, har du snus eller? Och det är varje jävla rep. Förra repet var typ första gången som Viking liksom såhär: David, har du snus? Fan, du tar ju alltid från mig! God morgon, god morgon. God morgon. Har vi det såhär mysigt? Jo. Så jävla slut nu. Jag är glad att vi inte att klockan är typ 6 istället för typ 11 som förra musikvideon. Vi är inte färdiga. Ska filma i 15 timmar till minst. Jag känner mig full. Det är inte okej alltså. Jävlar. Men sjukt bra dag och vi har haft sjukt kul och det har blivit så jävla fett. Alltså kan inte vänta så. Folk där får se. Ni som kanske möjligtvis om må hända titta på det här. Jag vet inte om någon gör det. Nej, antagligen inte. Men ni som inte finns som tittar. Hoppas ni får se det här snart och ni kommer bara... Ni som inte finns. Ja, precis. För vi har inga tittare. Det är det jag menar. Ja, exakt. Det är en liknande metafor. Nej, inte alls. Ja, jag är lite trött just nu. Det ska vara. We're done, everybody. The new music video is done.